God morgon på er alla. Idag tänkte jag göra en lite snabb video nu på morgonen innan jag ska gå upp min praktik. Och jag tänkte sminka mig. Till frukost idag så dricker jag lite juice. Som jag har köpt på Lidl. Och sen dricker jag lite kaffe. Vi ser om, men jag får dricka juicen först för jag vill inte dricka kaffet innan juicen. Det blir inte så gott. Det första jag börjar med är att ta min brunkräm. Och den har jag köpt på ÖB. Och jag har tagit lite så här på handen. Och så tar jag där jag känner att jag behöver tas. För att jag kollar bakåt så har jag en spegel bakom mig. Och då lägger jag ut där jag känner att jag behöver det och sånt. Idag på praktiken så kommer min handledare och hälsar på. Hon skulle komma vid 10-tiden. Spännande. Oj, sån. Nu har jag inte berättat vad jag har praktik någonstans. Ni får ursäkta mig. Jag har praktik på något som heter Erikshjälpen. Och jag har varit där i 3 månader nu tror jag det. Och jag trivs bra. Det jag gör på Erikshjälpen är att jag är textil. Och där får jag in allt från dukar till tyger och allt möjligt sånt som har med textil att göra. Och det är allt från stora till små saker. Det jag gör är att jag kollar så att det ser fint ut och att det är rent. Och det är helt sådant, det är hål eller någonting sånt överhuvudtaget. Och jag jobbar, eller praktiserar som man säger, från klockan 7:30 till 4 varje dag. Jag tycker det ser rätt så okej ut. Sen så använder jag ett skimmerpowder som ser ut så här. Så ser den ut. Som ni ser har jag använt den rätt mycket. Och sen är jag bara på morgonen när jag sminkar mig något lätt så här. För istället för att använda ett annat puder som jag inte har. Tar jag lite sånt och sen tar jag på det där jag känner för att jag behöver det tydligen. Jag brukar inte lägga så mycket, det är bara precis så lite lagom där jag känner att jag behöver det och någonting sånt. Då lite på. Sen därefter så använder jag bronzing powder som är från H&M. Detta är från gamla. De har ju ny kondition nu så detta är från det gamla sättet om man säger så. Jag tar lite bara så här och virrar med penseln och då brukar jag börja med pannan. Sen brukar jag ta lite här på kinderna. Jag brukar inte använda så mycket, jag bara tar lite där jag känner för att jag behöver. Helt enkelt. Nu tänker jag fixa min ögonbryn och där har jag 2 produkter och de ser ut så här. Det är en ögonbrynspenna och så är det ett ögonbryns eyeshadow fix eller vad man nu uttalar det. Först börjar jag med att använda ögonbrynspennan. Då bara fyller jag i, ursäkta jag kollar spegeln bak. Och då fyller jag i dem så här bara hur jag vill ha dem. Oftast vill jag inte ha dem för mörka. Jag vill ha dem så naturliga som möjligt. Sen tar jag andra ögat. Så någonting. Därefter så använder jag då denna. Och lägger på. Bara drar över ögonbrynen. Jag brukar inte vara så noggrann med hur jag gör detta. Så någonting. Det får duga.
Därefter så ska jag måla mina ögon. Lockar och ögon med vi ser. Och ögonen går att spela. Vart ska jag ögonen på ögat? Som det. Därefter har jag en mascara som ser ut så här och den heter Borderlands Million Slash Mascara eller någonting. I alla fall, ursäkta. Så här ser den ut och jag har nog köpt den på antingen Åhléns eller H&M, något av det. Jag vet vad jag vill fram med en kassa och jag tycker att denna mascaran är skitbra så jag använder den alltid. Bara uppe i fransarna. Så tar vi nästa. Nej, jag har köpt den här mascaran. Jag har haft den rätt länge. Och det här är den bästa mascaran. Bästa mascaran jag har haft på evigheter tycker jag. Den lägger mascaran jättebra. Fransarna blir jättefina när jag spinkar, eller vad man ska kalla det för. Så jag ångrar verkligen inte köpet. Nu tänker jag lägga på lite ögonskugga och den paletten jag kommer använda ser ut så här. Och det är en Smoky Eyeshadow från H&M och det är från mörkbrun till ljusbrun. Och sen innan jag lägger på ögonskugga brukar jag alltid använda någon foundation, brunkräm och någonting. Och där kommer jag använda denna. Och det säger jag, när jag köpte denna brunkrämen, vad man ska kalla för, den är redigt bra. Så jag använder inte så ofta, det använder bara när jag känner på det eller jag tycker att jag vill. Nu tar jag lite bara så här. Och lägger. Jag gör detta för att ögonskuggan ska fastna lättare, bli kvar längre och sånt. Jag har sett andra YouTube-göra så jag har tyckte jag skulle med pröva det en gång och jag tyckte det är jättebra. Den sitter verkligen mycket längre än vad man tror. Så. Idag tänkte jag nog använda lite mörkare färger. Så jag börjar. Nu ser ni ser. Den där. Och den kommer jag lägga på hela ögonlocket. Jag kommer ihåg att den där färgen fick man lägga rätt mycket för det skulle bli en färg av överhuvudtaget eller synas. Men idag verkar det gå rätt hyfsat bra att lägga den. Man behöver lägga allt för mycket färg. Och det är rätt skönt faktiskt. Och det jag tycker med ögonskugga är att alltid ska smila. När jag använder ögonskugga så har jag oftast hela kinden här nere full med bara ögonskugga efter ett tag. Och jag tycker det är rätt tråkigt med sådana här ögonskugga, men annars är man bra på att ha faktiskt. Sådär någonting kanske. Därefter kommer jag använda den ögonskuggan där. Och där kan jag lägga ytterkanten och sikta. För att ljusa, eller ha lite mörkare färg med det ljusa, det tycker jag är så snyggt. Jag brukar oftast bara lägga lite där. Lite i ögon.
inte om man ska kalla det för. Och blanda ihop lite med den andra färgen. Och sen gör jag exakt lera på andra sidan. Och nedåt, ja, så kommer jag använda den färgen där. Och jag brukar lägga hela nedre raden och så typ. Och sen på den andra ögat. Som ni ser här nu så är det ju ögonskuggsmaterial och då brukar jag bara ta en vanlig borste och borsta väck där. Så här blir min outfit nu när jag har sminkat mig. Jag satte upp håret i en boll. Sen gjorde jag en liten fläta där och satt klämmor. Och sen har jag en sjal. Och sen har jag ett kofta och det är från min student 2012 baklänges. Och sen har jag på svarta byxor till och ett par strumpor och sen har jag ett linne under. Jag ska snart gå till min praktik för jag börjar 7:30 och så hon är 7 nu. Så med så tur har jag inte så långt till min praktik. Det tar max 10 minuter någonting att gå dit. Så vi får ha en riktigt bra dag så syns vi.